Och vi har ändå fyra skjutningar kvar, så att här är det möjligt. Och sen vet vi, Jesper Nelin verkar i bra åkform. Han har bästa åktid på första varvet och även bästa åktid på andra varvet. Får han till ett också liknande slutvarv så knaprar in kanske ett femtal sekunder. Så tajtar ihop sig ännu mer. Då kan vi faktiskt kanske redan på nästa sträcka närma oss toppen. I mörkret i östra Finland i Kontiolahti och Halmanstafett alltså. Vi var så oroliga för Jesper Nelin som hade 9 bom igår. Samtidigt ser vi utifrån skogen, Karl-Johan, hur Tjeckien har problem, har tappat en stav, eller har problem där, och behöver få en ny stav och tappar mycket tid där, gör Tjeckien. Ja, i en uppförsbacke så knäcker han staven. Det är André Moravec som knäcker staven och så börjar han ta av sig sin armrem för att få en ny stav. Då trampar han på sin andra stav så han ramlar i tillägg. Ja, det försvann nog ett 8-tal sekunder för honom. Framförallt så tappar han ryggen på tysken Rees. Så att det där är stressant, men framförallt så kan det ju...